Mordfall är färskvara. De fall du inte löser på några veckor, de löser du sällan. Men passa dig för att gå på bara en misstänkt från början. Du måste utgå ifrån att vem som helst som kommer in i utredningen kan vara mördaren. Sen rensar man i leken. Okej, vi har ett förhör med Nico Asp inplanerat. Men det finns en sak vi kommer behöva göra. Och det är att vi ska hålla spaning på Torsten. Anledningen till det är att han är just nu vår huvudmisstänkt. Det känns som det att förr eller senare så kommer Torsten göra ett misstag. Och då kommer vi behöva ha någon där som fångar upp det misstaget. Anledningen till att jag tror att Torsten är misstänkt, det är därför att han känns som den enda som har tillfälle och plats. Vi vet att han var i kyrkan. Vi vet att han och Torsten inte alltid kom bra överens. Den här som skulle förhöra sig här. Men vi pratar med Nico, så får vi se vad som händer. Vi kan väl fråga för Leif telefontrakasserat Nico. Se om det finns något spår där. Han är helt galen den här snubben alltså. Han har hållit på hur länge som helst och skrivit massa skit i tidningar om oss. Och han har inte kollat upp någonting, men folk tror ju ändå på det som skrivs. Vi kan väl fråga hur Kalle Freimans och Torbjörns relation var. Nej, det var väl okej. De var ju nästan som bröder så att vi kunde då bråka lite. Ibland var det liksom som man kände sig utanför. Så att... Kalle Freiman, där har vi ytterligare en grej. Att Kalle Freiman känns som att han faktiskt har... Ja, vi kan fråga om kaféet faktiskt också. Ja, visst. Det är som alla polar bor så utspritt så är det ju schysst åt ställe som alla kommer till. Yes, vi kan fråga hur han lärde känna Torbjörn och Kalle. Nej, det var skitlänge sedan. Jag var på en fest som några polare hade och... Jag kommer inte riktigt ihåg hur det gick till för att... Ja, det var då jag höll på med lite olika grejer. Det vet ni också. Så att... Men nu är jag helt ren och så att... Jag höll egentligen inte på med sånt från början så att... Jag testade en gång och då åkte fast. Så länge du inte mördat någon så bryr jag mig inte, Nico, okej? Okay? Vi frågar om Torbjörn hade några fiender. Kalle och Tobbe, det var ju en knasta på, men ja, det enda jag kommer att tänka på det är Leffe, syrras kille. Okej, okay, så det var något knas där. Jag tror att vi behöver prata lite med Hanna om hur det såg ut där mellan Hanna och... Säger du det så? Ja! Jag är spaningsledare. Jag säger det till dig. Gör som jag säger. I alla fall. Vi har en inre span och en tekniker redo för insats. Jag ska bara kolla så att jag inte har glömt någon plats här. Caféet har vi varit på. Fyndplatsen har vi varit på. Kalle och Hannas hem har vi varit på. Klubblokalen och kyrkan har vi redan kollat på. Lislotts hem, Nikos bostad, Torbjörns bostad, Torsten och Eivors hem. Ja, det finns inte så mycket mer vi kan göra där. Men händelseförloppet är i alla fall i mina ögon relativt klart. Och det är att... Den här som skulle förhöra sig här nu. Ja. Torbjörn har kommit till kyrkan för att prata med Torsten. Och där händer någonting. Men berätta om Kalle Freiman. Vi har varit ihop i snart 2 år. Han läser till maskiningenjör på KTH. Han är lite mer än 2 år kvar. Han och Tobbe var som syskon. Torbjörn har ju bott hemma hos Kalle förut. Berätta om Torbjörn. Tobbe var en jättefin kille. Det var han som startade klubben. Experience alltså. Sen har vi andra liksom bara glidit in i det mer och mer.
Han hade en tuff barndom har jag förstått. Men han kunde ändå tala om sina känslor och så. Jag saknar honom. Jag fattar inte vem som kunde göra något så hemskt. Jag kan väl fråga om de har ljushårig hund. Jag är rätt säker på att vad svaret kommer bli, men vi ska se. Ja, Kalles mamma brukade passa en jättesöt vithårig bullterrier. Vi har passat honom också. Kanske inte ska berätta vad som har hänt med hunden, men... Vi kan fråga vad, hur relationen mellan Torbjörn och Kalle var egentligen. Ja, det är underligt. Det var nästan som om Kalle tävlade med Torbjörn och Eivor. Kanske även om Torsten på något sätt. Varför tyckte du att det var underligt? Kalle borde ju fatta att han behöver inte hålla på och tävla. Alla kan ju se att han är Eivors lilla skatt. Hanna Lennartsson lämnar polishuset. Check. Jag tror faktiskt vi vill ha ett till förhör med henne, ärligt talat. Hon har gett oss information vi kan behöva. Okej. Jag misstänker att det kommer gå lite långsammare här från och med nu. Men jag tror också att vi kan vara inne på rätt spår. Därför att det finns uppenbarligen någonting där i hur Torsten är besviken på att Kalle hänger med det här gänget. Och det visar sig ju dessutom, vi kan försöka prata med systern också, Lisa Karlsson. Inte Lisa Karlsson, vad hette hon då? Systern, Liselott Bergström. Det verkar ha varit så att Torsten har varit drivande i den här klubben. Eller inte Torsten, Torbjörn. Herregud, vad jag blandar ihop Torbjörn och Torsten. Varför heter de så likadana saker? I alla fall. Torbjörn har varit drivande i den här klubben. Kalle och Hanna har hängt på. Eivor och Torsten och hela gänget är uppenbarligen väldigt fästa vid den här personen. Så Hanna Lennartsson, vi kan fråga vad de vet om barndom, Torbjörns barndom. Inte så mycket egentligen. Hans föräldrar dog i någon olycka. Sen fick han bo hemma hos Kalle. Liselott, Tobbe, syrra, vet inte vart de tog vägen. Men hon bor ju här i Stockholm nu. Det kan inte ha varit lätt för honom. Vi kan fråga hur hennes relation är till Kalles mamma. Helt okej. Hon är kanske lite speciell, men jag gillar henne. Det är klart. Det är lite jobbigt. Jag måste hela tiden anstränga mig så att hon gillar mig. Det där är ju lite intressant. Varför är det så viktigt att vara omtyckt av Eivor Freyman? Ja, jag själv inte varit med om det. Men Kalle har berättat om sin förra tjej. Henne gillade varken Torsten eller Eivor. Hon var helt utfrusen. Kalle orkade inte med det till slut, så han gjorde slut. Hur var Torbjörn Bergströms relation till Kalles föräldrar? Jag har ju snackat en del med Eivor den sista tiden. Hon är tydligen oroad över vår klubb och så. Det spelar ingen roll vad jag säger. Hon försöker övertala mig att jag ska dra undan Kalle därifrån. Men jag har sagt att jag kan inte göra det. Okej, det här känns väldigt mycket som bekräftelsebias. Men vi kan väl kolla om hon vet vart ifrån Kalles mamma ringde någonstans. Ja, hon var hemma hos sig. Hon brukar alltid vara själv hemma på lördag eftermiddag, eftersom Kalles pappa är i kyrkan då. Sen brukar hon knalla över framåt kvällen för att hämta hem honom. Ja, fast vi vet att just det här fallet så... Den här som skulle förhöra sig här nu. Ska vi köra, eller? Det kan vi göra. Vi kan prata med Liselott Bergström så kan vi se varför Leif Rådström hela tiden ringer Nico Asp och mordhotar honom. Eller hotar. Ja, han är på jakt efter... Torbjörns mördare. Han har varit som besatt av det ända sedan Torbjörn dog. Vi kan väl fråga om hur Kalle och Torbjörn trivdes när de var små. Ja, eller till en början så var
Tobbe blyg och inbunden. Och Kalle var öppen och framåt. Det här var berättat för mig också. Och sen när de blev äldre så var det som om rollerna var ombytta. Vi kan väl kolla att är det så att Torbjörn varit lite tuffare än Kalle på senaste året? Ja, oja. Ta bara det här rave-arrangerandet. Det var Torbjörn som höll i allting. Kalle hängde liksom bara på. Känns som att vi kan ha fått vår hypotes, om inte bekräftad, så började det låta väldigt mycket som ett motiv. Kom ihåg att det här var ett känslodåd enligt gärningsmannaprofilen. Det var impulsivt, det var inte planerat. Och vi kan väl kolla vad Leif tror om Nico Asp. Nej, han har aldrig riktigt kunnat tycka bra om Nico, men nej, varför skulle han misstänka honom? Det kan jag inte tänka mig. Nico verkar ju vara en hygglig kille. Vi kan väl fråga hur Torbjörn tog föräldrarnas död. Antagligen rätt hårt, men... Han var naturligtvis oerhört ledsen. Men jag tror att han fick ur sig det mesta direkt. Min sorg kom mycket senare. Okej, som sagt, vår hypotes... Ja, nu sticker jag. Hej på dig. Vår hypotes ser mycket starkare ut, ärligt talat. Hypotesen är att... Något bråk där hänt, antagligen mellan Kalle, Torsten och Torbjörn. Kalle kanske inte ens var inblandad i det, men han var antagligen källan till det. Utredningsdag 9, så får vi helt enkelt se om min hypotes leder någonstans. Yttre spaning, två yttre spaning. Ge mig en minut bara så jag klarar att sticka iväg. Jag tror här kan bli en avgörande dag. Jag vill ha en tekniker och jag vill ha en inre spaning. Det är bara att säga till när du vill något. Jag har inga möten idag. Spaning Torsten. Det verkar ha varit något upprört där. Vi ser till att fortsätta spaningen på Torsten. Och sen så läser vi spaningsrapporten helt enkelt. Så vi fortsätter helt enkelt med spaning på Torsten. Spaning på Torsten. Så, uppfattat. Tack så mycket. Jag ordnar det. Så kan vi väl snacka med Liselott där. Kalla henne till förhör. Och se vad som pågick. Okej, boss, så kan vi läsa den där rapporten också. För jag såg bara att det fanns en spaningsrapport där någonstans. Person Bergström Karlsson. Vi vill ha akten Bergström. Freiman Torsten kan vi väl kolla då. Så kan vi väl se vad det fanns för spaningsrapport där. Där! Befann sig i barndop. Klockan 19.18 kom Liselott Bergström tillsammans med sina barn. Liselott Bergström verkar vara upprörd och arg när hon anlände. Klockan 23.20 kom Leif Rådström körandes i sin bil. Han parkerade utanför och ringde på dörren. Ingen öppnade och började ropa efter Liselott. När det fick något svar så gick han runt huset. Jag kallar till förhör. Vi kan köra när du vill. Vi kan väl fråga varför de bråkade. Ja, jag borde väl inte berätta det här egentligen, men... Leif tror att Torbjörn mördades av någon av hans vänner. Jag vill inte tro det. Så kan det inte vara. Ja, i alla fall så har Leif sagt att han ska slå ihjäl den som har gjort det. Och jag önskar att han bara kunde låta er sköta istället. På något sätt så känns det som om man bara är ute efter skopet igen. Okej. Vi kan kolla om Torbjörn har fått ut sin del av arvet faktiskt. Nej, det har han inte. Och jag kommer ju få ärva hans del också.
Ja, det känns ju hemskt att säga det, men det kommer verkligen underlätta för oss. Det finns inte så mycket mer att fråga på den punkten. Vi kan väl kalla den där journalisten till förhör och fråga om vad han egentligen håller på med. Leif Rådström, förhör, och så kallar vi in honom. Det här spelet behöver verkligen som ett polis två att man kan snabba upp tiden. Men ja. Det är vad det är. Vi fortsätter i alla fall och hoppas på att förhöret med Leif Rådström ger någonting. Man vet aldrig. Det kanske är så att han faktiskt vet någonting som vi behöver veta. Men i sådana fall önskar jag väl att han hade kommit loss med en gång. Vi får helt enkelt bara fortsätta och hoppas på det bästa. Om inte det här leder någonstans, då har vi fastnat. Vi kan köra när du vill. Leif Rådström väntar i rummet. Frilansjournalist. Ja, du har kanske hört talas om mig. Jag var en av de första som började med att fokusera på den nya ungdomskulturen med rave och drogromantik och sådär. Jag bor ihop med Liselott och hennes ungar. Berätta om Torbjörn Bergström, tack. Ja, han var rätt jobbig kille faktiskt, om man nu får säga så. Han höll ju på med sina jävla knarkfester. Men han är ju uppväxt med Liselott och har väl haft det rätt tufft, tror jag. Men han var nog lite korkad, tror jag. Riktig flummare. Vi kan väl fråga om de var ovänner? Nej, vi var väl inte direkt vänner. Han kunde inte tåla att jag granskade hans verksamhet. Och han lackade dessutom ur när jag lyfte fram Hannas försök att hoppa av från festerna. Det är rena sekten, de där rejvarna. Det där var intressant. Försökte Hanna hoppa av? Ja, vi kollar vad de gjorde mellan 14 och 18 på morddagen. Mellan 2 och 6 menar du? Då var jag på redaktionsmöte. Det är en liten tidning jag brukar hjälpa till på ibland. Elof Bargard heter redaktionschefen där. Intressant att han säger att Hanna verkade försöka hoppa av. Men vi kan väl fråga varför de bråkade hos Liselott Bergström? Eller varför de bråkade? Jag lovade henne att sätta dit den där jävla knarkaren som slog ihjäl hennes brorsa. Och jag vet vem det är också. Åtminstone han kommer inte säga det till oss. Men jag tror faktiskt att vi vill prata med Hanna där. Det känns lite relevant att Hanna eventuellt ska vilja hoppa av. Nu tror inte jag nödvändigtvis på vad den här personen säger. Och vi ska dessutom prata med honom en gång till. Vi ska kalla honom till förhör och ställa den uppenbara frågan. Jag är inte övertygad om att Leif Rådström vet vad han pratar om. Men å andra sidan, det är mycket möjligt att han gör det. Han är tillräckligt bekant med dem för att prata med dem, liksom, med förnamn. Så det är mycket väl att han kan ha hittat någonting där. Men samtidigt känns det inte som han är i den innersta kretsen. Liksom, varför skulle någon av dem anförtro honom någonting? Det känns inte som att Torbjörn skulle anförtrott honom någonting heller. Då har jag kallat till förhör. Vi kan köra när du vill. Kalla Leif också, tack så mycket. Piece of cake, jag hör av mig snart. Vi kan fråga... Först, vi kan börja med lite vad Experience är för slags klubb. Få lite grund. Det började lite skoj för flera år sedan. Då var inte jag med. Det var Kalle och Tobbe. Och så Nico också. De gillade att dansa. Det var bara det att det fanns inga bra ställen.
Så du månade ihop folk och lokal och så. Var där jag träffade Kalle första gången. Då kommer vi till frågan om Leif Rådman, om avhopp. Han pumpade Tobbe på massa grejer, om våra kompisar och våra fester. På något underligt sätt så lyckades han vränga till den där sjuka artikeln om att jag försökt hoppa av. Vadå hoppa av? Det är mina vänner. Tobbe, syrra och Liselott blev också förbannad på Leffe. Okej, okay, så det, vi får väl se om det ligger någon sanning i det. Nej, aldrig. Det enda var att det drog mig tillbaka lite förra hösten. För att hinna plugga till alla tentor. Jag vet att Kalle blev lite sur på mig. Men det är inte så konstigt. Fast han förstod ändå eftersom han också pluggar. Men det där som Leffe skrev, det var helt skruvat. Skulle vi vara en knarksekt? Han är inte klok. Synd att det finns folk som tror på allt de läser. Okej, okay, vi ska se om vi kan eventuellt försöka prata med Kalle innan dagen är slut om den detaljen. Inte för att jag tror att den är 100% viktig, men jag tror att den kan ha viss betydelse. Med tanke på att det uppenbarligen finns press från föräldrarna som vi misstänker. Jag laddar bössan, det här fixar jag. Bra, Kalle Freiman kommer... Ja, vi ska se vad vi har här. Vi ska fråga vad han vet om Kalle Freiman. Ja, Tobbe och Kalle har ju växt upp tillsammans. Ja, i stort sett i alla fall. Men se på Kalle, fan vad det gör mycket och växa upp med en riktig farsa. Jag menar, han pluggar nu och har en rejäl tjej och allt det där. Vi kan väl fråga om han vet vem som mördade Torbjörn. Ja, jag kan inte säga någonting om det. Jag har mina källor jag inte kan röja. Bullshit! Vi kan väl se vad han vet om Kalle Freimans pappa då. Ja, jag vet bara att han är pastor. Och att han vägrar ge Liselott hennes arv. Jag fattar inte varför han sitter och håller på de pengarna. Han har ju ingen glädje av dem. Ja, alltså vi vet ju redan vad det är för arv. Men vi kan lika gärna fråga om den saken. Ja, det är ju alla pengar från hennes föräldrar. Torsten har ju hand om dem. Ja, du får fråga Liselott om det istället. Ja, det har vi gjort. Vill jag minnas faktiskt. Får se Liselott Bergström. Vi kan väl fråga vad han vet om deras verksamhet. Ja, jag kan naturligtvis inte säga allt. Ursäkta mig. Så kan jag i alla fall säga. Och det är fan är helt otroligt hur ni kan stå med byxorna nere när en hel jäkla generation håller på att knarka ner sig. Ja, Torbjörns verksamhet, det här Experience. Kan ju vilken jävla dödskalle som helst fatta vad han höll på med. Då går jag för dagen. Yes, vi kollar Kalle Freiman. Vi kan väl kolla hur Torbjörn tog det här att Leif Rådström utnyttjade honom för några artiklar skull. Han blev grymt sårad. Han litade faktiskt på Leffe. Efter det så ville han inte träffa honom igen. Så det resulterade i att han inte träffade Liselott heller. Fast jag vet att hon också varit sur på Leffe för det. Okej, okay. Så där glitchade sig någonting. Snälla låtspaningen, ge något resultat. Hörru, Torsten, kom ner nu för fan Torsten, och visa dig. Torsten, vi kan väl söka lite du. Hörru, det är det där gubben, jag skulle faktiskt ärligt vilja slå på honom lite. Torsten tycker vad han vill du. Torsten tycker vad han vill. Torsten tycker vad han vill. Men i huvudet står det styrt. Okej, utredningsdag 10. Jaha, då måste de skära mina resurser också. Jag bibehåller två. Aj, aj, vi tar en av varje. Vi tar en av varje. Det kommer vara hiskligt att ha en av varje, men vad fan, vi måste
Spaning Torsten. Hej! Klockan 16.10 gick han till en närbelägen park där han slängde ur sig något ur sin jackficka. Vid närmare undersökning av soptunnan påträffades två föremål av intresse. Ett kassettband och en nyckel. Föremålen med händer togs och fördes efter spaningsuppdragets slut till polisstationen. Du borde komma tillbaka tidigare. Han återvände till sin bostad. Föremål. Kassettbandet vill vi nog ta en titt på till en början där. Jäkla domedagen. Vi fortsätter spaning på Torsten, va? Full spaning på Torsten tills vidare. Full spaning på Torsten tills vidare. Jag vill ha en teknisk undersökning av kassettbandet och jag vill också ta en titt på den där nyckeln, nyckelknippan. Eller bilnyckel var det, ja. Som tydligen ska ha funnits där någonstans. Jaha, okej. Och sen så alternerar vi. När den tekniska undersökningen av kassettbandet är klart, då får vi börja spåra den och tvärtom. Jag undrar vad det är för slags kassettband det kan röra sig om. Det kan ju vara väldigt, väldigt intressant. Jag vet inte om det finns så mycket att kommentera här, men jag tycker att vi fortsätter lite till. Normalt sett försöker jag hålla de här klippen på någonstans runt 30 minuter per avsnitt. Och det kanske blir så. Den här gången också. Men vi får se. Vi får se hur långt vi kommer när vi har undersökt de här sakerna. Eller vet ni vad? Vi gör så här. Vi stoppar här. Jag tänker spara nu. Och så får ni helt enkelt invänta nästa del för att få se upplösningen. Vi syns då!